Jag höll på att göra research till min Mariana-video när jag stötte på en artikel som var så urblotta himla kass att den var värd sitt pris i guldbokstäver. Mina kvalifikationer för att bedöma den texten är höga, då jag dels inte har droger som en hjärtefråga och därför kan vara neutral, och dels därför att jag har en mer riktigt låga böter än totalt laglig syn på plantan. Men mer om det i den videon som handlar då om min syn på Mariana, där jag även vill ha era åsikter. Här kommer i alla fall artikeln. Smoking cannabis does make people more violent. Project confirms for the first time that using the drug is the cause of crimes. Wow, vilken start! Det är alltid bra att börja med en löpsedelstitel med delar som DAS i stora bokstäver. Betona att det här aldrig har skett förut, med ett dunder och brakpåstående som går emot all dagens forskning. Och direkt vinkla genom att skriva att den i sig orsakar som D-cause, vilket mest logiskt blir den enda anledningen, i det här fallet till kriminalitet. Cannabis users are more likely to commit violent crime. Pioneering research has shown. Grammatiken i en artikel är viktig. Inte främst för att den stör läsaren, utan för att det stjälper ens trovärdighet. Kan skribenten inte skriva korrekt? Hur mycket journalistik har då lagts ner på artikeln? Och jag är rätt så himla säker på att senast jag kollade kan man inte skriva users i plural och sedan ett ospecifikt crime i singular. Det här är rätt basic shit en förmodligen brittisk journalist med engelska som modersmål bör känna till. Det blir inte heller bättre av att man nämner en banbrytande forskning utan att referera till den vid namn. It warned those who smoke the drug regularly run an increased risk of using violence against others. Här försöker den spela på läsarens känslor, vilket inte är ovanligt och oftast görs för att påverka åsikter. The project is the first to demonstrate that cannabis is not only linked to violent crime but is the cause. För andra gången, det här är ett så jävla klumpigt, patetiskt och partiskt sätt att formulera sig. But is its cause eller but is the cause of it låter mycket mer naturligt och genomarbetat. Violent incidents monitored by the study based on the lives of more than 1,100 American psychiatric patients included assaults, attack with weapons and rapes. Wait. Artikelns påstående om att cannabis gör sina brukare mer våldsamma i allmänhet grundar sig alltså i The Study, som bara handlar om människor som besöker psykiska kliniker. Generaliseringar på en sådan nivå skulle inte ens köpas i lågstadiet. The study comes after a series of American states have decriminalized cannabis. Igen, The Study, vilka har gjort den här himla studien? Despite it being stronger and more potent than the hash smoked by hippies in the 60s, or made it available for medical use. Här försöker det än en gång spela på läsarens känslor. Det ger en bild av att Mariana är superfarligt eftersom de galna och för övrigt icke-våldsamma hippisarna använder svagare grejer. Det ger dock inga exempel av exempelvis förhållandet av våld mellan Mariana och den idag lagliga alkoholen. Härefter följer ett stycke där det fortsätter måla upp hotet i form av inflytelserika människor som stödjer legalisering i Storbritannien. Och efter det exempel på 6 våldsamma cannabisbrukare för att inse hotet det kan leda till. Jag hoppar över brukarna nu, men den delen kommer att återkomma. The latest study by 5 researchers from institutes based in Montreal, Canada examined the lives of 1,146 men and women who were patients at psychiatric hospitals in Missouri, Pittsburgh and Massachusetts. Ja, här väljer de att lägga in vilken studie det är de faktiskt refererar till. Ett problem är dock att det bara går från forskningen, the research, till forskarna, the researchers, utan att ge oss de namnen på det som faktiskt gjort undersökningen.
Records were gathered from interviews carried out every 10 weeks for a year after their discharge. It said patients who were using cannabis at each of these 5 checks were nearly 2.5 times more likely to have turned to violence than those who had not used the drug. Kopplingen i att våldsamma människor använder mer cannabis för att lugna ner sig tycks inte finnas på kartan. The study pointed to significant findings regarding the adverse effects of cannabis use on violence. It found there was a more constant relationship. Jag älskar det här. Små korta citat så att man lätt kan missrepresentera det som sägs av de som säger det. Between cannabis and violence than between alcohol or cocaine use and violence. The researchers said the link between cannabis and violence was not two-way but unidirectional. Okej, jag hade tydligen fel. Tydligen visade studien att det inte fanns någon koppling i att våldsamma människor använde mer cannabis eller att sådana faktorer var borträknade. Också gilla citat som endast innefattar ett ord. Contrary to claims that violent people were drawn to use cannabis, researchers found it was cannabis use that predicted future violent behavior. Precis som hela artikeln är det här riktigt tjatig, onödig upprepning. The team, led by Dr. Jules Erdogre, said existing evidence on the links between cannabis and violence was limited, but the project had clinical and violence risk management implications. Jag fortsätter bli fascinerad. Om så inbakat nämner till och med artikeln själv att forskargruppen säger att studien är begränsad. Det kan den dock fått på 2 olika sätt, men båda är då illa. För antingen skedde begränsningen i form av deras möjligheter att utföra studien, vilket minskar trovärdigheten kraftigt. Eller så hävdar de verkligen att den här studien kan på en begränsad skala appliceras på alla brukare, vilken får en att ifrågasätta vilka idioter det var som genomförde undersökningen och minskar i alla fall min trovärdighet ännu mer. Katie Junjo, a fellow of the Center for Policy Studies think tank, welcomed the definitive study and called for official action. Government has been seriously negligent, she said. Lite credit här, det ger oss ett namn. Kritik. Hon refererar till den här studien som definitiv. Ett till kort citat där för en studie som forskargruppen själv kallar begränsad och som bara är gjord på tidigare psykiskt sjuka, men då framställs av artikeln som att hon menar alla brukare. Where is the public health campaign on the risk of cannabis? If ministers had any sense, they would know that we cannot afford this public health and safety crisis. It must lead the government to review their community care policy for such potentially violent individuals to better protect the public. Nej, du måste hitta bättre belägg för dina påståenden. Även om du bara talar om mentalt sjuka, så är det en studie som forskargruppen själv säger är begränsad. Det kan dock vara så att det tar bort kontexten av citatet för att föra fram sin poäng, så jag ska inte vara allt för hård mot henne. Men det finns dock en sak som jag måste ge artikeln. Den är schysst nog att ha ett kommentarsfält med några riktiga juveler till kommentarer. It's funny how, when you google the names of all these people, they also have mental health issues and or a cocaine alcohol addiction. Vilket tycks stämma. Av de 6 exemplen stod det i artikeln att 4 hade schizofreni, en hade något dylikt och den sista misstänktes för bristande mental hälsa med. En kanadensare som i 2 olika toner ställer en liten mild fråga jag tycker värd att nämna. Why won't any Canadian media cover this story or this Canadian research? Och jag tror att jag har svaret. Studien tycks inte vara särskilt bra till att börja med. Vice publicerade en betydligt seriösare artikel om samma undersökning vid namn Weed may make people with serious mental health issues more violent. A new study has found a link. Här är exempelvis vad det så elegant ersätter Daily Mails eviga tjat om research och study med. To unpack it, Dr. Alexander Dumas from the Institute Philippe Pinel
and Dr. Stéphane Potvin from the University of Montreal. Och den kritik de riktar mot studien är enligt mig ganska allvarlig. An obvious limitation of the study was that the researchers were relying on the patients to self-report both their cannabis use and violent behaviors accurately and honestly. The researchers also didn't take into account how much weed people were smoking or how often, or the cannabidiol CBD tetrahydrocannabinol THC ratio of the cannabis consumed. Then there's the fact that the patients studied were overwhelmingly white, 69.3%, men, 58.7%, who were either single, separated or diverse, 86.7%. Moreover, about 1/5 of the sample were affected by schizophrenia spectrum disorders, which makes people significantly more likely to be violent than other members of the general population. Så sammanfattat, det är en artikel som går emot den allmänna forskningen, totalt baserad på en enda studie vars tes inte på något sätt bevisar deras. Och den studien i sig är både halvtaffligt genomförd och beskrivs inte ens som särskilt trovärdig av de som genomfört den. För högsta betyg som backup i skolan har vi de 6 magiska frågorna. Vad? En riktigt kass artikel baserad på ensidig forskning, tjatigt skriven och mer än tydligt partisk. Var? Storbritannien. När? 5 oktober 2017. Vem? Tidningen The Daily Mail av en journalist eller frilansare som inte kan grammatik eller inte får tid till korrekturläsning. Hur? Propagerande genom missrepresentation och döljande av information. Varför? Antingen mutad, men eftersom den är från Storbritannien och inte USA är det nog mer troligt att den ska försvara etablissemangets agenda.